God morgon. Det är ganska tidig morgon här på stationen igen. Klockan är bara typ sådär 5:30 på morgonen. Och jag ska ut och åka idag. Jag ska en bit. Så annars hade jag inte haft anledning att gå upp så här tidigt. Så jag tänker att jag förklarar planen medans jag åker så här. Men jag kan ta första delen nu i alla fall. För planen är att komma på ett år här ju om några minuter. Så tar det in till Lund. Där har vi på ett Öresundståg mot Karlskrona. Och ja, sen får ni se helt enkelt. Ni får ta och hänga med helt enkelt. Och så var vi igång med 05:30 avgången mot Helsingborg. Och ett snabbt byte på Lund senare, precis sådär 5 minuter, så rullar Öresundståget mot Karlskrona in. Och jag kommer iväg på riktigt. När vi sedan korsar kust till kustbanan så betyder det inte mycket annat än att vi börjar närma oss Blekinges största stad, Karlskrona. Så, framme i Karlskrona nu. Jag har ungefär en halvtimme här innan kröståget mot Emmaboda avgår som jag ska med, som blir nästa tåg. Så jag tänker att jag faktiskt ska dryga ut tiden lite bara för att inte bara gå och vänta en halvtimme liksom. Jag tänker att jag ska ta en buss bort till Bergås och sen så hoppar jag på kröståget där istället. Så jag ska gå en hållplats in till centrum och sen buss tillbaka. Och ja, jag gick en liten bit in bara för att se den här tunneln. Jag ska göra det här. Bara för att nu när man ändå är här liksom, bara se tunneln som går mitt under centrala Karlskrona liksom, bara tunneln rätt igenom. Man ser ändå ljuset i andra änden av tunneln där. Så kommer en kortare tunnel till, alltså ljus igen. Ändå lite, jag tror det har inte militären här på oss någon gång. Inte helt 100 på det, men det finns säkert någonstans på internet som man kan leta upp det. Det är jag säker på. I alla fall bussen går därifrån. Så om några få minuter ska den gå. Så sådär ja, framme i Bergås efter en bussresa på 6-7 minuter. Det var ganska okej fort. Så jag tror jag har här en kvart kvar nu till avgång mot Emmaboda. Ser det ut som i alla fall. Sådär ja, lite småregnigt Emmaboda här. Behöver inte ska med det här regionaltåget nu direkt. Jag ska sätta mig långt bak. Jag är på regionaltåget nu och man har passerat mig i sista vagnen för ni kan släppa listan varför det är för det här första finns. Det är liksom det första gången jag åker med de här regionaltågen. Alltså jag har egentligen aldrig åkt tåg här i Sverige innan, märkligt nog. Men nu har jag det.
i Kalmar med SJs loktåg. Lite kul att åka. Nu ska jag bara hitta varifrån tåget upp till Linköping går. För det är det jag ska vidare med nu. Det är det som är en av de 3 stora grejerna och stor grej nummer 1 för dagen. Sen så är det Stångådalsbanan helt enkelt. Jag fick lite dåliga nyheter och de heter att tåget till Linköping är inställt. Fordonsfel har de satt som anledning, vilket är inte jättekul direkt. Alltså jag menar, där står en SL-buss där borta, men den tar ju aslång tid ut till Linköping. Och jag menar, jag kom ju hit för att åka Stångådalsbanan. Det är ju det. Så jag har tittat lite. Nästa tåg till Linköping, Krösatåg då, går om 2 timmar, alltså 12:36 avgår det. Och då skulle jag kunna ta det upp till Linköping. Då skulle jag vara där ungefär, vad blir det nu, 15:49. Och då har jag kollat upp, då finns det ett snälltåg som avgår ungefär vid klockan 6 från Linköping som går tillbaka ner till Lund. Så jag tänker att jag skulle kunna ta, alltså jag tror jag ska köra på det alternativet. Fan, jag skulle kunna ta buss upp och åka Östgötapendeln. Men samtidigt, sitta på en buss i 4 timmar är inte särskilt lockande. Absolut inte. Så ja, jag ska fixa en biljett till snälltåget och sådär. Så ska jag komma på vad jag ska göra av tiden här nu. Svaret på den frågan hette lite bussresande. En vända fram och tillbaka till Öland. Så jag är tillbaka på Kalmar C nu efter lite tågresande. Och 12:36-tåget kommer gå. Det blir en Y31 idag. Ja, det blir väl helt okej ändå. Alltså jag menar, då kör ju både Y2 och Y31 här. Och jag menar, man hade lite hoppas på att åka Y2 faktiskt. Jag gillar dem lite. Jag har faktiskt aldrig åkt Y2, men jag har ju åkt IC3, vilket är den danska varianten nu. Så jag antar att de är hyfsat lika. Y31 eller Y32 för den däremot har jag aldrig åkt. Så det ska faktiskt bli lite kul ändå. Så bär det av mot Linköping på det lilla skarvspåret med en liten Y31. Jag finner det på något sätt ganska lugnande att ha det här skarvspårsbygget i bakgrunden. För mig som skåning som aldrig faktiskt upplevde tidigare så var det här väldigt välkommet. Jag var bara tvungen, men jag bara tycker det är kul detalj liksom där med att alltså dörren in till förheten faktiskt är gjord av glas som man liksom ser in. Nu är det i och för sig, alltså det är några rullgardiner där fram, men det här ger ändå ett litet springa där man kan titta igenom och se ut där bak typ, om man sätter sig ner så där ja. Det ser man ändå rätt mycket. Så, då var jag i Kisa, precis innanför gränsen till Östergötland nu. Så jag har sett i Östergötland i alla fall. Det finns egentligen 2 anledningar till att jag hoppade av här. 1, för att jag ska ta expressbuss till Linköping, dubbeldäckare, lite småkul. Och så 2, för att förlänga giltigheten på min biljett. Jag köper en biljett med Östgötatrafiken härifrån. Men dessa enkelbiljetter har bara en giltighet på 2 timmar. Jag menar, köpa 24 timmar kändes lite överdrivet. Så sista timmen i Linköping får jag klara mig utan biljett helt enkelt. Då blir det väl bara lite filman av tåg på stationen eller något.
Och så måste jag fixa någonting att äta ikväll. Snälltåget går så pass sent. Det går vid 6-tiden från Linköping, så det är lite sent. Så jag är inte hemma förrän typ 9. Då är jag i Lund. Och förresten, nu är så här, måste man peka ut bara vattentornen och så här. Eller jag tror det är i alla fall. Lokstall med tillhörande vattentorn tror jag det är här i Kisa. Skitfin byggnad faktiskt. Och där borta kommer det. Sådana här vanhus som vi har på Skåneexpressen 1-2. Kul att testa dem här i Östergötland, ser ju de är. Jag ska nog erkänna att bussarna på Skåneexpressen 1-2 är bekvämare än denna. Men det var absolut inte obekväm den här. Och jag hade en ganska trevlig resa till Linköping. Bussen var inte allt för full och det gick ganska snabbt ändå. Äntligen på Linköping central. Sådär 2 timmar 20 minuter senare var jag planerat ut igen. Men jag är här igen. Så nu ska jag hitta en Östgötapendel mot Norrköping. Tanken är att jag ska bara ta den en station till Lingen. Och sen så vänder jag om där. Jag ska ha 4 minuter på mig där. Så jag tänker att är tåget dit så ska det väl ändå hålla. Så snabbt byte här i Linghem. Jag tror jag har typ något i stil med 3 minuter på mig nu. Så, men jag ska i alla fall bara precis ner, under och upp igen. Så det går i alla fall hyfsat fort. Först intryck på Östgötapendeln. De är absolut bekväma. Sätena är absolut bekvämare än på vågtågen. Sen tycker jag också lite märkligt att jag vet inte om de har tågvärden på. För liksom, de har sådana där biljettsaker som de har på bussen. Liksom, man ska scanna sin biljett när man kliver ombord på tåget. Vilket jag tycker är en lite märklig idé. Men ja, de har det. Och här kommer det äntligen med 5 minuters försening. Men ja. Snälltåget ska se här. Vagn 11, den kom där. Jag tror det går bra framåt. Och så börjar jag äntligen röra mig söderut och hemåt. Det här var faktiskt min första gång med snälltåget och jag måste säga att det var rätt bekväma vagnar ändå. Det var gott om benutrymme och sätena kunde vara ett aning mjukare, men absolut inget fel på dem. Så är jag framme i Lund. Äntligen. Så ja, det var visst det sista Malmövagnen. Och titta, liksom alla vagnarna som är framåt där, inklusive den jag satt i där, de ska till Malmö och hoppas ha där. Och resterande 3 bak går till Berlin. Det är liggvagnar och sovvagnar och sådär. Och annat sånt. Lite småkul. Jag har kul på honom då. Nej. Ja, inte idag i alla fall. Nu har jag varit ute skitlänge, så nu vill jag egentligen bara hem. Så det är ett enda tåg kvar, 21:22 mot Ystad. Bör åka från spår 3 smidigt nog. Så
Jag hade visst lite fel om vilket spår jag skulle till. Det var inte spår 3. Jag såg att det är något ankommande tåg från Ystad och vi kommer in här 21:22. Så mitt tåg ska tydligen åka från spår 1 stället, vilket är nästan aldrig gör. Det är spår 3. Ibland spår 2 om spår 3 inte skulle vara ledigt. Men spår 1 händer nästan aldrig. Men ja. Observera. Tåget är spårändrat till spår 3. Spår 3. Tåget går direkt mellan Gärdet och Malmö central. Precis, det var det de sa där. Dels tåget är sent, ska gå 21:38 istället för 21:22. Jobbigt. Sen är det också spårändrat, så det kommer åka från spår 3 faktiskt. Ja, precis. Track 3. Sådär ja. Äntligen tillbaka hemma nu. Sist det här nästan 2,5 timmar senare än vad jag tänkte mig. Men så kan det väl bli ibland. Det var i alla fall allt jag hade att säga. Så vi ses väl i nästa video. Ja, jag är skittrött nu. Absolut. Men ja. Hej då.